Jag heter Filip Gerl och arbetar som biträdande professor på matematiska vetenskaper. Jag har alltid tyckt att det var väldigt spännande med biologi, så jag valde mastern i komplexa adaptiva system där jag stötte på biomatematik som ämne. Och sen efter det så doktorerade jag i Skottland vid University of Dundee i cancermodellering. Och jag har fortsatt längs med den banan och gjort postdoc på Niels Bohr-institutet i Köpenhamn och sen en sväng här i Göteborg på Sahlgrenska cancercentrum och sen som postdoc på Moffitt Cancer Center i Tampa, Florida. Och sen hamnade jag här då som forskarassistent 2014. Jag forskar inom biomatematik med tillämpningar på smittspridning och cancer, ekologi och även evolution. Dels modellering av smittspridning som jag har hållit på med sedan pandemin i stort sett. Och där handlar det om att bygga modeller som beskriver hur en smitta sprids för att kunna göra förutsägelser om till exempel hur många sjukhusinläggningar man får. Och där är jag också intresserad av hur bra olika modeller fungerar praktiskt, men också hur de här på bästa sätt kan användas av beslutsfattare i samhället. Och sen så, mitt andra spår då är cancermodellering, och då håller jag på mest med en typ av tumör som heter glioblastom, en hjärntumör. Och där handlar det om att modellera hur de här tumörerna växer och även förstå hur de påverkas av olika läkemedel. Så då gör jag det i samarbete med cancerbiologer och läkare. Jag tänker speciellt efter coronapandemin så finns det ett väldigt stort intresse att bli bättre och kunna konstruera bättre modeller för att modellera smittspridning. Och där finns det väldigt mycket aktivitet just nu, både inom akademin på olika universitet i Sverige och internationellt, men också bland myndigheter. Så där har jag ett samarbete med Folkhälsomyndigheten. Vi håller på att bilda ett nätverk av modellerare som ska kunna bistå Folkhälsomyndigheten vid händelse av en pandemi. Och en del av det är att genomföra liksom praktiska övningar där man faktiskt får prova att modellera någonting, en ny smitta, och göra det tillsammans för att liksom svetsa ihop den här gruppen, men också för att den här gruppen ska kunna förstå hur de kan bistå Folkhälsomyndigheten. Man vill ta reda på hur kommer den här åtgärden att påverka smittspridningen. Och då kan man till exempel modellera ett par olika åtgärder. Alltså man kan till exempel tänka sig att om man vaccinerar folk i den här takten, eller den här åldersgruppen först och sen en annan, då kommer det se ut så här. Det finns såklart en viss osäkerhet i det där som man också måste liksom kommunicera. Sen vill man också göra saker på mycket kortare sikt. Som till exempel under pandemins första skede så fanns det ju en oro för att sjukhusen skulle bli överfulla. Och då vill man veta hur många patienter kan vi räkna med att vi behöver lägga in nästa vecka eller om 2 veckor. Så det är på något sätt en demokratifråga. När så avancerad teknik som bygger på matematik finns överallt omkring oss, så är det jätteviktigt att man har någon slags grundläggande förståelse av hur den här tekniken fungerar. Och för att ha det så måste man ha matematiken.